som en kvinna. Här ute härskar snö och kyla, och den som finner stigen hit kommer endast att slutligen finna en frusen kropp och ett iskallt golv. En brukad hylsa kaliber 12. Ett stygn av smärta, ett stygn av krut är den enda vägen ut. Sen är alla plågor slut. Yeah.